сегодня. Och det är inga pengar. Finns det inget användningsvärde i kameran? Nej. Nej, det är helt hopplöst. Ja. Så att det var, vad var det? 200 spänn eller 500 kronor. Det är båtar som heter det här. Mm. Det är lördag. Ja, heter det Monterossi eller något sånt? Där vi startade från igår egentligen. Okej, så nu ska vi ta och göra en liten... Jag undrar vad jag ska hitta på när jag passerar den där killen som stoppas igår. Jag har lite idéer. Går det bra hörni? Ja. Ja, det är bra. Det här var en härlig tur. 3% av gårdagens massturism. Yes. Lugnt och fint. Lugnt och fint. Mina vandringsskor. Det är en fin tramp. Nu har vi kommit fram till Vernassa från Corniglia. Ska vi se om vi hittar Miriam här nere någonstans. Nu är klockan 12, kör! Och nu är klockan 12, perfekt. Hej! Claes för evigar detta. Hej, hej! Hej, hej! Då går vi och äter lunch, eller hur? Jajamensan. Det ska bli gott.